Hej allihopa, vi är tillbaka, eller jag är tillbaka för det är min kanal. Men hon är den här, jag är tillbaka. Den här tjejen är också tillbaka. Och idag är det dags för en vlogg. PGA har inte vloggat på 3 månader. Och det tycker jag är tråkigt. Så idag är båda vi lediga, vi ska äta brunch. Som vanligt. Nej, det var faktiskt skitlänge sedan vi gick åt brunch tillsammans. Något okej, okay. Vi gjorde ju alltid det. Alltså mina vloggar typ i början när vi flyttade hit var ju bara vi som går på restauranger och typ museum. När var senaste gången vi var på ett museum? Sjukt jävla länge. Ja, det var fan igår alltså. Men vi borde gå till Ballet Tokyo för att vi köpte medlemskort där. Och vi bara, om man bara går 4 gånger så är det värt. Vi gick 1 gång. 2 gånger kan jag. Ja, 2 gånger. Så, men idag ska vi bruncha. Sen måste vi gå förbi mitt jobb för jag glömde min väska med min nyckel och plånbok och cirka allt jag äger. Så det ska vi göra. Sen ska vi tvätta. Sen ska vi se vad som händer ikväll. Jag kanske ska träffa en kille. Kommer förmodligen inte bli av för att han har avbokat cirka 80% av gångerna vi snabbt ses. Men French guys. Okej, då kör vi. Den. Eller... Kan jag säga som Jonasson, jag har ingen aning om jag bara redigerar. Eller den. Den andra. Okej. Okay. Trust you bitch. Och Freja har sin cykel nu här i Paris. 10 000 kronors cykel typ. The world should know how retarded you are. Jag hade lagt mina pengar på andra saker, men det är en fin cykel. Yes. Gotta give you that. Okej, jag hittade ingen sån där cykel som man hyr. Så jag går och Freja cyklar och sen får de stå och vänta på mig så att jag hinner komma ikapp. Till alla i Sverige som har typ så här 8 grader regn. Här är det varmt. Work it, smoochie. Bonjour. Va? Nej men ta mig på, vem hittar jag? Nu sitter vi här på Passager. Vi har beställt typ allt. Han bara, kolla på mig, really? Nu ska det hända sig. Och vi som så här jobbar på café och liksom så här kaffeexperter nu, vi beställde ju då en asfancy kaffe. Lite chokladigt. Och nötigt. Go for it. Hon bredvid bara, vad håller hon på med? Tror att det är typ såhär vanilla kaffe i smak. Nej, det tror jag. Ser det ut som det? Jesus, rädda mig. Titta den här. Alltså, och choklad den där. Vet du vad ni kan göra? Ni kan ta lite, men det är inte för mycket. Starkt jobbat. 3 sekunder senare. Nu har vi ätit oss mätta och belåtna. Vi sa jag vad vi hette på stället för det. Det heter Passager. Kan Passager. Det var jättegott. Vi åt så god mat, men vi hade egentligen beställt en till grej. Alltså vi beställde pannkakor, pampadu och äggröra, men äggröran kom inte, vilket var typ jättebra för att vi är båda av mätthet. Ja. De som jobbade där var fett sköna. Jättetrevligt. Jag vill lätt gå tillbaks. Världens godaste fattigriddare. Med Nutella och jordnötssmör. Men det var för att vi bad om båda. Annars kunde man inte få det. Och på pannkakorna, vi bara, kan man få banan och frukt? Och just det, jag tänkte bara, den här videon är i samarbete med Chiquelle, som vanligt. För att de skickar grejer lite för ofta. Jag är inte tillräckligt bra på att vlogga för att det ska bli så här. Några videos emellan, så att min förra var det, nu är det igen. Men den här tröjan är i alla fall därifrån. Jag gillar den jättemycket, jag har redan använt den. Nu ska vi podda. Ja, har du den här hörlurar med? Ja. Ja, bra. Vi ska podda. Ett frågeavsnitt, alla frågor om Paris som ni frågar varenda fucking dag. Så ska jag svara på det. Jag kommer länka... nej men det är alltid samma frågor. Men jag kommer länka det inlägget, för det kommer nog kanske ha kommit upp när jag är klar med här. Eller den länken till podden. In och lyssna. Och vi sitter här i en jättegullig liten passage. Hihi.
Jättekul. Varje gång Freja kom in i lägenheten och bara, jag hånglar just med min granne. Jag bara, Varje gång jag går från 3:an till 2:an så bara, här stod jag och hånglade. We're back home with no pants on. Freja har varit på marknad och köpt hummus och pita och grönsaker. Nu ska vi tvätta. Men vi sitter ju här av en anledning, för vi orkar inte ta tag i vårt liv. Alltså ibland pratar jag. Vi är jättefina, vi ska bruncha typ. Men jag inser att ibland när jag säger saker så filmar jag bara ditt ansikte jättelänge medan jag pratar. Ja. Alla andra gör ju så här, för att det är så här man vloggar på riktigt. But I just love this gorgeous little face. Men så det ska vi göra. Update. Vill verkligen inte tvätta. Vi väntar på att få en snyggt hår här. På en invite av mitt hångel. Att tvätta alltså. Alltså vår granne. Som har en tvättmaskin. Woo! Priorities! Ja, jag hoppas det, för jag orkar inte gå till ett jävla tvätteri och betala och shit. Jag glömde min kamera, men det känns bättre att filma med telefonen för det är mer diskret. Men nu är vi hos vår granne alltså, 4 trappor ner. Så att vi är mycket närmare marken här än vår balkong där uppe. Det här är en jättestor balkong. Wow! Här sätter jag och drack vin i söndags. Han bor jättefint, till skillnad från vår lilla 20 kvadratmeter studio så har han typ, hur stor är den här, 40? Ja, 45. Titta, vad stor. Han har precis flyttat in så han hänger med. Och i köket, det är dubbelt så stort som oss. Du sa att det var superlitet, det här är dubbelt så stort. Ja, men det är ett litet. Han såg att gå, okej. Men han kan ju verkligen sätta pillor här. Jag vet, jag sa att han skulle sova också. Ja. Supertrevligt sovrum. Oh my god, nej jag trodde det var en till balkong. Och här ska han sätta en spegel så. So this is where the magic happens. Och det är så himla han är typ OCD på det här med hans skjortor och tröjor. Får se. Gud, kolla. Vad fan, redan visat det här dig? Oj, vad nice. Kolla, kashmir. Oh my god, he's a keeper. Ja, vet. Och han har en motorcykel. Ska vi inte på det? Yay, och vi har lånat hans kläder. Han är alltså 34 år, fransman. Gud, som kommer, det tycker jag är jättekonstigt. Annars då? Nu kollar vi på fotbollsmatch. Och äter tajt. Okej, nu var det slut på den här galna fredagen. Puss och kramar. Nu är det söndag och jag vaknade för en kvart sedan. Jag är på väg till jobbet, Freja är redan där. Jag tänkte att jag skulle försöka filma lite på jobbet. Kurier, alltså kaféet. Jag vet inte hur mycket det kommer bli, men jag tar i alla fall med mig kameran och ser om det blir något kul. Jag hoppas inte det är super mycket folk. Vi var ute igår, vilket inte var planerat. Vilket inte var bra heller, för att idag jobbar jag dubbelpass. Jag jobbar 8 timmar på kaféet och sen 5 timmar på restaurangen. Så det blir en kanon kul dag. Häng med! Släpp in mig då! Yo bish! Jag var på toa. Inte okej. Okay. Här jobbar vi! Jag har nog visat där innan när Alice jobbade här. Så vi hängde här då hela tiden. Vad sa du? Vilken sida borde du ha? Den, ja. Så här ser det ut. Här har vi massa croissanger, gott. Det här är, vad heter det, döden för en människa som ska försöka att inte äta onyttigt. Här har vi vår 300 000 kronors kaffemaskin. Vi öppnar ju nu alltså när jag kommer. Freja har hand om öppningen. Oh my fuck. Steffi in her not so natural habitat. Sämst. Sådär, 16,5 gram. Tänk om det är någon som är bra på kaffe nu som bara, oh my god, gör det snabbt. Tror faktiskt inte det. Oj, alltså jag filmar så dåligt för att jag är så mycket kortare nu. Sen så ska vi ta lite okej. PGA. Det bästa någonsin. Representerar Sverige. Gud vad den här var dåligt mixad. Det ser ut som en chans. Som sagt så.
sovit sådär väldigt mycket idag. Fia, här är mitt alltså... Jag sov så lite. Aj, oj. Alltså jag duschade ju. Och när jag vaknade var mitt hår inte torrt. Alltså det var fortfarande jätteblött. Men det är för att du går och lägger dig med blött hår. Nej, men det brukar ju torka. Ja. Oj, det låter dåligt. Man kan alltså höra på ljudet ifall mjölken blir bra eller inte. Okej, nu får jag bara här, för jag har inte ansiktet. Här blir lite choklad, jättemycket choklad. Jag vet att det är socker i den där också. Är det? Det är blandat. Ja, ah, det är därför den är så god. Okej, okay, Nava, nej, jag kommer inte kunna göra någon latte av den här skiten. Oj. Vi sitter några kunder mitt emot och bara, vad fan gör de här tjejerna? Okay, your back will be in it though. Sorry. What are you doing for something? I'm vlogging. Vi har haft världens fittigaste morgon. Alltså det var helt sjukt. Så fort vi stängde av kameran så bara... Men nu är det lugnt. Fast det är ändå helt fullt i kaféet. Men alla sitter länge så det är det. Alltså jag råkade ju tappa mig så brutalt. Alltså när det var som mest folk så stod jag och så gjorde kaffe och Freja tog beställningar. Och så kom det in några och alla beställde brunch igen. Vilket är typ såhär granola, avokadotoast, juice, kaffe, allting. Vilket, och det var för såhär 5 pers. Och jag bara, och jag till Freja, jag bara, oh my god, men kan alla bara fucking dra? Och Freja bara, de är svenskar. Så svenskar i kassan som bara, förlåt. Det var lite pinsamt. Men nu jobbar vi på. Okej, new day, new me. Trött som fan är jag. Klockan är, eller det här är inte en sån osammanhängande vlogg. Nu är det, senast jag filmade var på QR med Freja. Och det var igår. Sen gick jag och jobbade igår kväll på PNI. Sen träffade jag en fransk kille som jag lärt känna. Som heter Adrien. Jättetrevligt. Vilket resulterade till att jag är fett trött idag. För att jag jobbade hela dagen idag och det var skitstressigt på jobbet. Men nu är vi hemma, klockan är lite efter 6 och vi ska gå på någon så här kaffefest. Nej, men... ja, vi ska gå på, jag vet fortfarande inte vad mikrofonen är. Alltså det är någon som, vissa klagar ibland och bara, det täcker den. Jag vet ju inte vad den är. How am I supposed to... Nej, men det är en liten gathering som anordnas av kaffe för, eller märket som gör våra kaffebönor på kaféet. Som även kanske ska köpa kaféet. Jag har problem när jag lagar matlådor så äter jag upp halva. Men gud, sluta. Ska dit. Hoppas det är lite roligt folk och att det finns lite gott att äta och dricka. Men det blir nog en tidig kväll ikväll. Men gud, jag har typ märken på. Hur gammal är han? 12. Men hur gammal är han? 25. Nu ska vi göra det. Jag kan visa vad jag har på. Jag kan visa vad jag har på mig också lite snabbt. Jag har på mig en tröja från Chiquel. Den är så här väldigt tunn och beige men glittrar lite. Jag vet inte om man kan se det. Men och den har så här skön passform. En så här Steffi som inte gillar att anstränga sig när hon klär på sig passform. Okej, det här kanske blir lite bättre ljus. Så ser den ut. Och jag orkar inte sätta på mig de andra grejerna, men jag kan visa dem lite snabbt. Jag hade en eller jag la upp en outfit när jag hade på mig ena grejen och den är fett snygg så att ni kan kolla på min blogg, jag länkar så ser ni massa bilder på den. Så först är den här blusen och det är den som jag har bilder med. Den är väldigt simpel och vit men är så här otroligt urringad, V-ringad. Så att man kan inte ha en B100 för att man visar typ
Men sluta, jag försöker hålla lite kvalitet här på min kanal som ni märker. Ja, så bra. Och sen så är den här kjolen då, och jag tror inte att Chiquelle förstår vad jag säger, för hon skriver att på engelska, så jag tänker säga att jag inte tycker den här var så snygg. Det är därför jag då kan sätta på den, för att jag vet när jag ska använda den. Så här ser det ut. Det är en fett lång svart kjol. Så här fett lång. Nej, men den går typ hit. Så ska man knyta den här och sen så här lite knappar. Men det är någonting som gör att jag ser ut som att jag typ så här jobbar i köket på en restaurang eller något. Jag tror att det är knapparna. Och jag jobbar ju faktiskt inte i köket. Jag jobbar ju bara ute på restaurangen, och det är en helt annan grej. D'avoir d'être là, d'être belle ville, et vraiment voilà, c'est grâce à vous qu'on est là. Et un petit merci aussi à Herman. Et, så tänkte jag avsluta den här vloggen. Jag ska gå till gymmet. Duktig tjej. Jag är ledig idag. Klockan är 3 och jag har gjort absolut ingenting idag. Än så länge, vilket är fett skönt. Jag går och träna nu i alla fall, så får vi se om jag träffar en kompis i eftermiddag. Jag tänkte bara ha ett avslut för det här, för att jag tror inte att jag gjorde något igår. Så jag hoppas att ni gillade den här vloggen. Den var fett osammanhängande, för att jag kan liksom inte göra en så här helgvlogg och filma varje dag, eftersom att jag liksom har så utspritt schema, så att jag är liksom ledig en dag, sen är jag ledig en eftermiddag, sen är jag ledig en förmiddag, bla bla bla. Så att det blir väldigt utspritt, men jag har ändå försökt filma lite. Jag hoppas att ni tyckte om det, och nästa video blir förmodligen en house tour, för jag kom på att, eller apartment tour, för jag kom på att jag inte har gjort det. Jag har typ inte riktigt visat hur det ser ut nu, och det är faktiskt fett fint. Eller en mukbang, om det skulle vara kul. Just det, så om jag har en mukbang så får ni kommentera massa frågor eller ämnen ni vill att jag ska ta upp. Det behöver inte vara så här bara frågor. Och just det, kom ihåg att lyssna på vår podd, senaste avsnittet som vi filmade för några dagar sedan. Och följ mig på Instagram, stefani.jh. Jag kommer länka det i beskrivningen. Jag har nästan 5000 följare. Och min blogg, stefanijh.se. Jag uppdaterar every day. Så vi hörs i nästa video. Puss!